Men han hette Tommy Hicks. Och han bad hemma i USA. Och så plötsligt så såg han en syn av Argentina och såg alla behoven där. Och 3 månader senare så på ett bönemöte så fick han ett ord till sig att han ska åka till Argentina. Så han flög iväg till Buenos Aires. Och på flygplanet så dök upp ett ord i skallen på honom hela tiden. Och det var perron. Och han fattade inte alls vad det betydde. Det rang ingen klocka, som man säger. Men när han kom fram så snarade de ju, nej, men det där är ju vår president. Jaha, tänkte Hicks då. Gud, alltså att jag ska tala med Argentinas president. Så att den här presidenten då, Perón, han hade en hudsjukdom som var rätt allvarlig. Och den var obotlig, en sorts eksem. Och det här hade liksom blivit ganska tydligt, så att han tillät inte att folk skulle fotografera honom längre. För han skämde så mycket. Och det var väldigt synligt så. Men då kom Tommy Hicks och begärde att få träffa honom och be om tillåtelse att ha en helande kampanj i Buenos Aires. Och när han förklarade att han fick möta presidenten personligen så frågade Perón, kan Gud hela mig? Mm. Ge mig din hand, svarade då Tommy. Och så bad han. Och inför alla som fanns där så såg de att hans hud förvandlades framför deras ögon. Så president Perón blev helad. Och därmed fick de tillåtelse att hålla den här kampanj. Så att Hicks samlade att det kom en säkerhetsvakt och frågade liksom vad som stod på, var ganska aggressiv och sådär. Och även vakten hade en sjukdom, så Hicks bad för honom och han blev helad så. Och så lugnade det ner sig. Och sen hade de den här kampanjen. Och det var riktigt mycket folk som kom. Så det var i Huracan Stadium, eller vad man säger, i Buenos Aires. Som hade en kampanj där det var tusentals människor som åkte dit. Och de kom från Brasilien, Chile och Bolivia och alla möjliga grannländer. Och mängder med människor blev frälsta, helade och befriade från onda makter dagligen. Mm. De blinda såg, de döva hörde, krymplingar, lama började gå. Och ambulanser som var fulla av sjuka passagerare åkte till mötena. Åkte därifrån tomma. Till exempel, en pojke som var 3 år hade inte kunnat gå förutom starka sådana här stålställningar runt benen. Men när hela folkmassan bad tillsammans med honom så tog hans mamma av de här ställningarna i tro. Och då kunde pojken gå utan hjälp av dessa. Så han sprang upp och ner för en trappa. Och hela folkhavet ropade och grät av lycka. Och då var det förstås många som fick starkare tro. Och ännu fler mirakler började ske spontant över hela stadion. Och en läkare som kände till det här barnets fall var så överväldigad när han såg det här miraklet att han föll ner framför Tommy Hicks och sa, jag vill ha denna Kristus, jag vill bli frälst. Så återigen, det var tusentals som inte kunde komma in i stadion som fanns på gatorna utanför för att liksom höra budskapet via högtalare. Och många sov inne i stadion trots att det var vinter.
för att de skulle kunna få en bra sittplats i nästa möte. Så de var ju ganska hungriga, kan man säga. Och ganska snart så det fick plats 25 000 i den här stadien, men det blev fullt då. Tommy Hicks, sen när kampanjen var över, sa att nu är kampanjen över. Ja, då blev folk galna. De ropade att det skulle fortsätta i en kvart. De beskriver det här att det lät som liksom ett stormande hav. Det var ju liksom... vad säger man? De styrande som hade sagt att nu får den här tidsperioden. Men de kunde ju liksom inte stoppa det här, så att mötena fortsatte helt enkelt. Och de växte ännu mer. Och det här alltså, som sagt, jag har Jesus Army skrivit om i Revival Fire. Så det baseras på en bok av Edward Miller som heter Cry for Me Argentina. Och så kan väckelse se ut. Och jag vill minnas att jag sett foton på Tommy Hicks och Perón tillsammans. Ja. Men... Juan Perón. Det här ber vi för. Helt enkelt.